Jag berättade precis nyss att endast namn från Drared till Drared där vi bodde utanför Lagerfors på 90-talet. Men man sa nog Drared mest innan också. Man kanske sa Drared också. Det var stavningen mest som ändrades. Men det är möjligt att man skulle egentligen säga Drared också innan. Men jag tror många sa Drared. Att det var vanligt uttalet. Vi kom dit 1990. Sen tog det några år till innan det ändrades, om jag minns rätt. Hej då.